Och dig med. Du är också med i bilden, Marie. Du får flytta på det. Två stycken. Kom igen, två stycken. Bra. Det är grymt, Ylva. Sjukt bra. Det är snyggt. Bra. Ja. Ställ dig vid krysset och hoppa. Då hoppar du i bild annars. Första i hållboll. Det är 8. 1. 2.
Det är bra. Elva. Tolv. Sitt, Ylva. Tolv i orden. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 25 stycken kvar. Kom igen. 20. Här. 24, 25, 26, 27, kom igen nu, så får vi gjorda. Bra Ylva. 28, 29, 30, 10 kvar nu. Bra. Jättebra.
Det är bra, du klarar snart, Ylva. Kom igen. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Bra, åtta. Håll kvar. Räknar den här filmar i alla fall, eller?
Vi tror det. Ja, det är en Samsung. Ja, bra.